Hej, jag heter Jack och nu ska vi plocka skräp i ett vattenskyddsområde och sen så ska vi se hur mycket skräp vi hittar på 15 minuter. Det här ser inte så miljövänlig ut. Här har vi en massa skräp. Vem använder naturen som en soptunna? Jag trodde aldrig att vi skulle hitta så här mycket skräp inom ett vattenskyddsområde på en kvart. Kom upp om ni gillar att vi städar i naturen och följ mig om ni vill se oss städa på fler ställen.